Ja, välkomna. På tåg blir man lätt hungrig. Ja, det blir Willy och Susie också. Därför ska vi göra chili con carne. Är det med, Klas? Ni behöver det här. En chili. En Willy. En Susie. Det är en berättelse om två herrar på ett tåg som gör resan de alltid har drömt om. Om gatorna, om husen, de vidsträckta landskapen. Det handlar om musiken, det handlar om maten, om vinet och de besynliga människorna som hamnar i deras väg. Hej på dig, det gamla galosch. Men kanske är det framförallt hur banalt det än kan låta. En gammal hedlig berättelse om vänskap. We are doing an interview. Interview. Pardon, monsieur. We're doing a small interview here. Okay. Absolutely, have a seat. Det är lugnt. Vi rullar. Kameran går. Vi är här för att spela in en serie med Mauro Plura som heter Mauro Pluras tågluff som ska gå på TV3 någon gång i höst eller vår, det är ingen som vet. Och det är ett reseprogram kan man säga lite kort och gott fast på ett annorlunda sätt med de här bästa vännerna som gör någon sorts diffus resa genom västkusten och ner mot Camargue och så. Och nu är vi på program 6. Jag har ju jobbat med väldigt många olika typer av kameror genom åren. Och jag började med rörkameror en gång i tiden. Så att då var de väldigt stora och tunga och hade blybälten runt höften och sådär. Så man har ju sett kamerorna bli mindre och mindre. Och det finns ju för- och nackdelar med alla typer av kameror. Det gäller ju att välja den typen av kamera som man behöver till det speciella projektet. Och här, på det här projektet med Plura och Mauro som reser i Frankrike så har D4, Nikon D4 funkat väldigt, väldigt bra, måste jag säga. Alltså när vi började tänka på, eller började egentligen med att jag träffade Jasper ute i Stockholm. Och börja säga att jag börjar filma lite och så började vi snacka om lite lösningar. Och startproduktionen var ett helt annat land. Men sen så var han intresserad att komma ner i storlek på kamerorna för att just kunna ha det här mobila liksom, teamen ute. Att snabbt kunna liksom, slänga upp en kamera och inte hålla liksom, synas att här kommer tv-produktionsteamet. Så vi har valt att göra det lite svårt för oss helt enkelt, till förmån för en mycket snyggare bild. Jag är helt övertygad nämligen om att, så här, det där, att bilden är mycket mer, den betyder mer, den säger mer än vad folk fattar. Liksom. Det var en liten process där, att försöka hitta rätt utrustning. Och jag tänkte till och till slut så hittar jag en gummibandsupphängningslösning där jag har ett axelband som är vadderat. Sen har jag en liten korg som hänger vid höften i ett gummiband som vi sen fäster enbensstativet i. Och det visade sig vara faktiskt en väldigt, väldigt bra lösning. Då kan man köra det mesta med kameran med vänsterhanden när man jobbar. Och ändå kunna hålla en stabilitet med högerhanden som gör att åkningarna blir rätt hyfsat jämna. Så att det är en jättefördel när kameran är så pass små och också kunna skruva av alltihopa, kunna komma in i trånga områden. Kunna slänga upp en kamera 4 meter upp i luften på ett enbensstativ och få en överblicksbild just för att den är lätt. Jag kan stå med två händer och parera mot någonting, lutar lite mer och få en stabil bild. Innan vi åkte ut så gjorde jag ett test med olika kameror. Och vi jämförde då D4 mot ett antal andra kameror. Och då gjorde vi även inspelningar på olika bandare som var sekundära bandare i förhållande till kameran.
jämfört med om informationen gick rakt in på korten. Och man såg skillnader mellan de olika testresultaten. Men när man väl hade bearbetat materialet och fått ut det i någonting som skulle likna en simulerad utsändning i tv-apparaten, så kände vi att ja, men det här kommer att lira. Som ikväll, när vi ska in till San Sebastian, så ska vi gå på någon sån här Pinchos-bar-hopparrunda. Om vi skulle försöka göra det med vanlig teknik, kvällstid, i barer som vi inte har rekat, så skulle det krävas liksom ett artilleri av alltså ljus och liksom alla typer av olika ljus. Och nu kan vi egentligen bara, nu åker vi dit och räknar med att det tar liksom mellan 1,5 och 2 timmar. För vi kommer bara dyka rakt in och börja filma. Liksom. Och det är coolt att man kan göra det, för att ljuset håller. Liksom. Mm.